Nej, just det, nej. Men du slår inte du igenom med typ Hey Baba Sam. Hey Baba Mariba menar du? Ja, det var ett stort tv-program, det stämmer. Sen har jag gjort väldigt många sådana här stora direktsända tv-galor. Har du gjort QX-galan? Nej, inte. Ja, ja. Naken, dessutom. Asch. Du, jag var naken i Let's Dance en gång. Jag vann Let's Dance. Du vann inte Idol, det har jag varit programledare för. Hur gick det där egentligen? Du fick bara leda en säsong. Ja, sen har jag också min egen talkshow varje vecka med de största gästerna. Skavla. Hörna. Hylands. Helenius. Ja, på TV4 har jag. Reklamkanalen. Men du har inte gjort någonting på SVT, va? Alltså vänta lite nu, står du och säger att det skulle vara finare att jobba på SVT, eller? Ja, lite. Jo, alltså på skatt! Nej, det var ju jag! Men, och flera säsonger också, var snöppligt! Ja, sen har jag gjort väldigt mycket fina saker med hjärtat. Samlat in pengar i Världens barn och humorgalan. Melodifestivalen var jag med, både ledde och vann. Du, jag vann Kristallen! Eurovision, både ledde och vann. Du, Måns, förlåt! Då har vi gjort runt hela turnén här. Jag har inte frågat dig, det undrar säkert publiken här i Linköping också. Det här vi såg på löpsedlarna för en tid sedan. Hur går det med ditt sexmissbruk? Du är väldigt duktig i dina program. Det är du. De du gör, gör du väl. Tack! Han har mycket rufsigt hår. Han tar varje chans han får. Men jag vet att han har en hemlighet som ingen vet. Han står här bredvid mig på scen. Han tror han är fenomen. Men jag vet att han har en hemlighet som ingen vet. Att underhålla är min grej. Och jag ska sjunga snyggt till dig. En autotune-produkt i sig. När han går förbi så tystnar musiken. Just det. David vill ju bli en man med riktig renommé. Drömmer om ett svårt program att SVT viskar hans namn. Så är det inte. Jag skulle säkert kunna lägga ett gott ord för dig på SVT. Jo, men det skulle jag. Jag har ju den här kontakten där. Försök att fånga bilden jag vill ha dig. Visar du upp din kropp? Så fråga Olle, fråga Måns. Ditt sexliv har blivit en följepott. Alla har glömt. Vadå? Men inte jag. Jag ser vad du snackar om. För varje jävla kväll så minns jag mer. Bra. Sen de börjar skära ner på program. Ledar ohyran. Så får vi bara sitta i igång. TV-galor, talkshows och alla tävlingar på fyran. Nu får vi bara sitta i. Alla har glömt. Jo, jag hörde det! Men inte jag. För varje jävla kväll så minns jag mer. Sen med lön och ingenstans att gå. Han har kommit fram till slutet. Mättat folket under 30 år. Han är ensam kvar där ute. Det är ju rum, men går ändå. Se om England letar mer. Det är ju rum, men kanske så. Kan du komma tillbaka som en utlandsvän. Jag kan höra tystnad. Ingenting är längre som förut. Bortglömd, tänk om jag är bortglömd. Fast i drömmen utan någon väg ut. Luftslott, korthus. Allt var på skämt. Tystnad, ingen här som lyssnar. Som en åsarom som blev jag sett. Sett.
Vi log, vi sjöng, vi dansade. Som bästa sol och vårare. Som ett kring i Selova. David, min vän, du älskar saker. Villa, hustru och bil. Din väg är kantad av lyx och prylar. Det är också min stil. Våra vägar går isär, men låt mig säga det så här. Jag kan alltid bli den vän som du behöver efter Martin Timmel. Snälla, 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 snälla. Vadå? Jag ber dig snälla, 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 snälla. Ja, jag hörde det. Stanna kvar hos mig. Om att din skit är tjej. Dramatiskt är det. För igår, när jag gick från till fyrs sista skift. Jag ville fly, ja, jag ville fly. Ja, jag såg en logotyp. Det stod Stäfosen. Jo! På söndag kväll. Fy fan! Så se på mig. Ha! En hand i stormen. Sen löst som föds av världen. Stå bakom dig hela tiden. Nej, men om TV4 skulle räcka över ett miljonkontrakt och säga Selmerlövs hörna och så det är klart att jag skulle ta det och hugga dig i ryggen. Skulle du... Vet du vad? Ja, men alltså, det är så nära är vi inte. Du måste ju förstå. Vet du vad? Nu tyst! Tyst! Inget hudd är med din nära. Du vet vad? Nu håller du käften, din lilla jävla mumsmums! Du tror du kan att du står i Eurovision och står med en jävla liten gubbe med ballong och hatt och... Nu jävla ska du få se. Nu ska du få se. Är det det här du kallar kärlek? Vill jag inte längre vara.